2.45 i ett populärvetenskapligt magasin. Ikväll bland annat med motorcykel i havet, lyxkryssaren som seglar och ett amerikanskt jätteöga som ser ut i rymden. Det här är Ingvar Hirdvall som polisen Jörgen Wenström. En av rollerna i Lars Molins nya serie Korset. En skakande berättelse om heroinets offer och ökända knarklangare som hittas korsfästa i en hämndaktion. Ikväll klockan 21.15 visar vi andra delen av Korset.